Det är lika bra att träna in, förstår du? Det är nog slut i morse. Ja, det är det. Det är kort då.
var det gömt? Lite trimning. Okej. Okay. Här då. Här så. Jajamän. Fördröjning på trimningssamlingen eller? Ja, då behöver vi åka och resa för att den ska förstå att nu är jag snabb. Ja, jag vet inte, den kanske här. Man ska testa en gång till. Ja, och då kan vi testa ta den andra brytan nu också. Så får du märka här och den andra. Det har en impuls. Jajamän. Så nu är den som du trycker på balkongen. Ja, precis. Nu är det bara one touch här. Det märks ju, den steg ju upp. Ja. Och så trappar den ner där. Mm. Ner trappning i frekvensen så stiger ner. Jag förstår. Jag tar den liksom ner. Hur var det med det här tricket att skicka iväg hissen som de visade där ända nere? Det är lite svårare att göra här när man har dörrarna. För det beror på, det är 3 sekunder sedan tappar den. Så det är lite svårt när det är dörrautomatik. Okay. Där nere hade vi ingen dörr. Vi symboliserade med nödstoppen som att säkerheten är bruten och öppen. Då låtsas vi att dörren är öppna stängdes. Ja. Så det är lite svårare att göra här i IRL. Men det går. Ja. Okay.